Ja, det var ju ganska väntat besked får man säga efter det hon har sagt tidigare, att hon ville vara kvar i det längsta och försöka förändra och kämpa för en akademin som just rörde sig mot samhällets normer och som accepterade rättsväsendets legitimitet. April kom som ett yrväder för Diaderton. Efter de tre första avhoppen för 3 veckor sedan beskrev författaren Sara Stridsberg avslöjanden om kulturprofilen som en historisk möjlighet till förändring som under våren gått om intet. Till TT skrev hon att alla idéer som fanns om ljus, transparens och förnyelse har motarbetats till förmån för andra hänsyn. DNs kulturchef Björn Wiman tror att det slutligen brast för Stridsberg efter intervjun med Horace Engdahl i P1 i tisdags. Vi kunde ju ha avbrutit samarbetet med den så kallade kulturprofilen tills detta var klarlagt. Men vi borde ha hållit oss en smula lugna. Vi borde inte ha rusat med i upploppet så att säga. Och vi borde inte ha inlett några egna syndabocksprocesser. Jag tror att det var hela hans sätt att negligera och vifta bort de här anklagelserna om sexuella övergrepp och trakasserier som ju är grunden i hela den här djupa krisen för Svenska Akademien och som jag tror Sara Stridsberg tog på väldigt stort allvar och insåg att det var betydelsefullt för akademin att arbeta mot de här. Med dagens avhopp är det nu bara 10 aktiva ledamöter kvar. Både inom akademin och Nobelstiftelsen pågår diskussioner om att eventuellt ställa in årets Nobelpris i litteratur. Akademins direktör Göran Malmqvist ville dock inte ge något besked efter veckans torsdagsmöte. Vad sa du? Har ni tagit något beslut om att dela ut Nobelpris i år? Ja, jag är så illa. Har ni tagit beslut om att dela ut Nobelpris i år? Det får du vänta med. Björn Wiman säger bestämt nej till att dela ut ett pris i år. Legitimiteten för den här församlingen, den är som jag sa nära på noll. Och om inte annat av hänsyn till den stackars pristagare som då skulle få ta emot det här Nobelpriset i litteratur i höst av den här decimerade församlingen, det är ju ohållbart.